Tja, Vargströmmar, och välkomna till Reddit Kaos. Och det där introt suger. Jag gjorde det på 2 sekunder i DaVinci Resolve. Det är literally bara en standardtext. Alltså du, om du använder DaVinci Resolve så kan du bara dra in den textstilen och skriva Marcus presenterar Reddit Kaos, och så har du gjort samma intro. Så jag vill att det intro ska ändras. Men jag gillar dunkandet och jag gillar musiken vi har i det. Det där... Den låten tycker jag är nice. Och jag gillar att det dunkar. Men förutom det så vet jag inte riktigt mer. Så jag tänkte att jag lämnar över det till er. Ni får gärna skapa ett intro till den här serien som har det ljudspåret i sig. Och ni kan göra det hur som helst så länge ni har det ljudet med. Och om vi får in mer än ett bidrag, I guess, så gör vi en röstning på det, så där ni får rösta till slut vilket ni tycker är bäst. Och då kanske ni tänker, men varför ska jag spendera min precious tid till att göra jävla intro till en serie som faktiskt har blivit ganska sofistikerad nu faktiskt. Jag tänkte precis säga en jävla skitserie som Marcus bara slängde ihop, men vi har faktiskt utvecklat den här serien ganska mycket sen Mattinbum-tiden. Innan så snodde vi alla Mattinbums grejer och gjorde det till Reddit Kaos istället för Reddit Bajs. Och nu har vi vår egna bakgrund som är någonstans i Sydney. Den är faktiskt inte AI-genererad. Vi kanske borde skaffa en AI-genererad bild istället innan jag blir stämd för den här bilden. I alla fall, vi har egen musik som är från Nintendo, så vi kanske borde skaffa en annan egen musik så vi inte blir stämd för den grejen. Och vi har ju obviously vårt fina intro som vi har nu, som jag precis sa att vi skulle byta för att det är bara en standard template och DaVinci Resolve kommer väl stämma oss för den grejen. Men vi har i alla fall outrot som är med i alla andra videos också. Okej, Reddit Kaos kanske är lite trash idag. Men tumnaglar kan vi inte säga någonting åt, för att den bilden, den bakgrunden i tumnageln, det är en himmel jag själv tagit kort på med min mobiltelefon. Så den är copyrighted till mig. Jag vet inte varför jag är stolt över att en grej är copyrighted till mig. I alla fall, poängen är att jag jättegärna vill att ni ska göra ett intro till den här serien med den låten, och det ni vinner är en kopia av Partybots. Jag har inte frågat Max om det, men han är säkert okej med det. Så om ni redan köpt spelet, obviously, då kan ni bara ge kopian till en kompis. Eller om ni inte köpt spelet, ja, då kan ni ta kopia till er själva. Och det ni behöver göra är att skicka upp introt på Reddit tills nästa vecka, då nästa Reddit-kaos kommer. I andra nyheter så har det kommit en häpnadsväckande ny nyhet till YouTube. Du kan stänga hur bra det går för videos. Man kan som YouTuber må bra ibland. Många av er kanske inte fattar konceptet, men tänk er så här. Tänk er att ni går till jobbet och så säger era chef till er: fan vad du suger, gör ett bättre jobb, jävla idiot. Det är lite så man känner sig många dagar på YouTube, för att du ser de här statsen och de säger: du suger, gör ett bättre jobb, din jävla idiot. Och sen tänker ni också att eran chef säger att din lön har precis sänkts med 3 kronor. Och det säger han varenda dag. Så bara den där lilla knappen, att kunna dölja det där. Just den här videon har gått skitbra, så att den här är ju tvärtom. Nu är det min chef som sitter där och säger: du har gjort ett så jävla bra jobb, du är så jävla grym, din lön har ökats för 3 kronor. Men det är typ 50% av gångerna så går det bra, 50% av gångerna går det dåligt. Och när det går dåligt, då vill inte du se det. Och man vet ju lite halvt vad som går bra och dåligt, men vissa serier vill du bara lägga upp generellt sett. Typ Subnautica går ganska dåligt just nu, men folk verkar verkligen gillar den, de som kollar. Så jag vet att när jag lägger upp den så kommer de här siffrorna vara röda. Och det är så jävla gött att man kan bara... Att klicka på den knappen är som att ge din chef en örfil och sen gå till jobbet. Practice diet. Okej, det kanske inte är jättebra jämförelse, men det förstår principen. Det är en jävla bra uppdatering. Bara den där jävla knappen har jag frågat om i säkert 5 år med det här laget. Jag har inte direkt frågat YouTube, jag har bara klagat till mina vänner att den inte finns. Men nu finns den. Nu hoppar vi över till member-kommentarer. Och den första kommentaren är från StimmerFFS, som skriver: Stemsite, varför lägger du inte bara mining-maskinen på ett betongblock så att den kan spotta in den andra maskinen? Det låter väldigt, väldigt simpelt och enkelt det där. Men vad är det den minar om den ligger på ett betongblock? Det jag försöker säga är att det fungerar inte att lägga den på betongblock, bara för att den måste ligga på jorden. Så jag kanske inte gjorde ett bra jobb av att visa det på den, men det är liksom en borr som borrar ner i jorden. Så om jag lägger den på betongblock,
Jag bara tänker mig hur det skulle vara, för det kommer bara borra i betongblocket liksom. Så det går inte riktigt att göra så. Jag vet att det går att lägga jord i en hög och sen lägga maskinen på den, men det ser så himla fult ut. Jag vill få det att se lite bra ut. Jag har kollat på alla Let's Game It Outs videos på det här. Jag vet många buggar så jag kan utnyttja, men jag vill inte riktigt göra det bara för att det ser så fult ut. Jag vill göra liksom att det ska se coolt ut. Men apropå det, den videon är skitbra. Den serien fortsätter. Victor Nilsson skriver: bara undrar, men har du alltid haft ratten på höger sida? Det var många som skrev om detta och hade värsta tid teorier om att jag hade typ en engelsk bil och grejer eller vad det var. Och nej, ratten är på vänster sida. Det är bara att mobilkameran, när du kör selfie mode, flippar automatiskt bilden. Så det ser ut så. Och jag glömde flippa tillbaka just det klippet. CrustYT skriver: såg ut att vara multibrev uppe i högra hörnet. Hade varit roligt att se dig och någon mer spela detta ihop. Bra serie, fortsätt. Ja, det är multiplayer, fast också inte. Låt mig förklara. Hydroneer har multiplayer i split screen, så att varje spelare är var för sig. Då kanske ni tänker, men hur spelar man online då? Och Steam har en funktion som gör att den ena personen, hosten, kan streama sin skärm och ge tillgång till kontroller så att man kan spela ihop i single player spel som har split screen. Och jag säger det som ett single player spel för att det är på en dator, inte för att det faktiskt är ett single player spel. Men så helt enkelt, om jag hade kört multiplayer i det, så hade det behövt vara split screen hela tiden, för att den personen jag spelar med kan inte se någonting annat än vad jag ser. Så jag måste se den personens skärm hela tiden, för att det är den personen kommer kolla på sin del av skärmen helt enkelt. Och jag tror en video på det sättet hade nog varit störande till slut. Här har Xbox skrivit: älskar när du spelar Subnautica till råmaterialet av när jag spelar Hydroneer. Jag tyckte bara det var kul. Sen har vi Overbyte som skriver: bra video, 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 bra video. På alla videos jag gjort på senaste. Tack så mycket, Overbyte. Men då tar vi och hoppar över till Reddit. Midsommare. Åh jävla, 99 upptumningar. Det är fan mycket på senaste. Alla är marre. Oh my god. Uffa, det är bra faktiskt. Jag är en 100. Let's go, 100. Grattis Marre på födelsedagen. Blir ingen fredagsstream idag, för det är både midsommar och min födelsedag. Det var så här, den perfekta tiden att inte ha fredagsstream. Både liksom midsommar och min födelsedag på samma dag liksom. Tack så mycket, du Rea Kod. Marcus förklarar skolan. Ja, du literally gör ett jobb du hatar att göra för ingenting betalt, och du praktiskt taget har inga förmåner eller någonting, och du praktiskt är fängslad, det är det jag ser. Nej. Nej, du är inte fängslad. Ah, okej, det var faktiskt kul. Det var faktiskt kul. Du praktiskt taget fängslad. Men största grejen är väl mest att skolan inte äger dig. Det är väl det som är den största grejen, jag gissar. Men det var väl därför du klippte där också. Marre kärd. What? Är jag mer kärd där än i vanliga fall? Eller jag menar, är jag kärd där? Inte än i vanliga fall, för jag är ju obviously inte kärd i vanliga fall. Men jag har faktiskt tränat jävla mycket på senaste. Kolla här. Alla skateboardar ni kan se på den här kalendern är då jag varit ute och skatat. Så nästan varje dag typ. Det är bara några dagar i ett perfekt streck här, någon anledning som jag inte skatat. Och jag vet inte varför det är morot och bilden i den här kalendern. Jag bara köpte närmaste kalendern. Jag ville bara, klagar inte så mycket, hallå. Apropå skateboarding, jag satte den här. Och jag tycker ändå det ser ganska cool ut. Men jag nuddade pytte med hälen precis här. Så jag räknar inte det riktigt som att jag klarar den. Men jag har klarat den innan. Bara att jag ville imponera på min bror. Och han såg den och var imponerad. Men jag filmar lite. Alltså han där stans. Jag snodde min mobil på Dreamhack. Det var du som frågade mig.
att hålla upp telefonen i luften och göra det konstigaste min du hade kunnat göra. Och så gjorde jag det. Och nu sitter du här och säger att jag snudde din telefon. Fy fan alltså. Bumbi merch tillbaka också. Bummis nya merch är faktiskt riktigt bra, jag tycker. Kan du förstå vad jag menar? Jag tror jag kommer på en skitbra grej. Jag kommer putta. Alltså jag har pistons och putter fram. Men det långsammaste den kan gå på är inte långsamt nog. Så jag måste putta fram en piston under tiden en annan piston putter den bakåt samtidigt. Men inte tillräckligt mycket bak så att den åker bak, utan den ska fortfarande åka framåt under tiden en annan putter bak. Okay. Det är som att du springer. Och det är det lägsta du kan springa. Men att det är någon som håller på att trycka dig tillbaka. Men du lyckas fortfarande springa ganska mycket. Sämsta förklaringen ever. Jag fattar den förklaringen helt. Kan du förstå vad du menar? Jag vet exakt vad jag menar med det. Det där var inte svårt att förstå. Hallå. Det är praktiskt taget som att du åker bil. Och du åker ditt långsammaste du kan. Och sen lägger du en tyngd precis framför. Då kommer du ju åka ännu långsammare. För du måste trycka på den tyngden också. Jag förstod det ju läst. Det var jag som sa det. Hallå, klart jag förstår vad jag själv är där. Hallå. Ännu en kampanjfilm. När tar de slut? Tjena, ledarna från Dissiana-laget här. Och det här är några anledningar till att ni ska joina vårt helt nya lag. Om ni joinar i Dissiana-laget så kommer ni ha större chans att komma 1, 2 eller 3. Detta är även bevisat med hjälp av vetenskap. Om ni går med oss så stödjer ni att Tibot äntligen ska få hitta Jakob. Vi med Trofihatten är ledarna för Sanjelag. Och vi kommer göra allt i vår förmåga för att ni ska kunna nå er fulla potential. Så vad väntar ni på? Joina Sanjelaget idag. Så ses vi nästa gång. Ha det så gött och hej då. Om ni inte får bättre win-lose-ratio är det inte våra fel. Om ni får klaga på fartvarsgudarna istället för oss batterier ingår dig. Det var en bra kampanjfilm, men kameran var så himla långt ifrån. Att ni är typ 3% av skärmen. Jag gillar också att ni står där med så här vinstmedaljerna för eventet. Så vi hade ett event i Partybots där de hattarna bara gick att vinna via det eventet. Och det var 5 pers som vann dem. Så det här laget innehåller alltså 3 stycken av de 5 som har vinsterna. Alltså den där hatten som inte går att hitta på något annat sätt. Jag gillar också att det står en fjärde person här som inte har vunnit hatt. Och bara, jag är med men jag är inte lika bra. Jag som förklarar till mina broarbetarkollegor varför bananteknologin kommer att revolutionera världen. Det gjorde det för fan. Och Martin bör man inte ta ikapp någonting av det där. Jag tror inte ens han har streamat sen dess. Jag tror att han vågar ta igen. Så vi får en head start nu. Nästa Polybridge-video kommer vi ju klå alla rest av hans rekord. Med hjälp av bananteknologin. Dags att köpa cyklop. Nej men vad i Mares Aquazone. Hur visste du ens att jag precis modulerat cyklop och snorkel till Partybots? Hörde Marcus gillade plastic peels. Om det är 32-bit float ljud så ja. Vad fan, det här är inte heller bra. Man ska dra allting i ett svep. Om du tar ett nästa tag så är det bara... Man ska alltid dra allting i ett svep hela vägen runt det. Så man bara... Det är det som är det goa, inte själva krasslandet. Hallå! Är 90EQ död? Det här var den senaste videon om 90EQ och den var för en månad sedan. Det är så att 90EQ är vid liv. Jag har bara inte lyckats bygga upp mitt bambuhus. Jag försöker så gott det går, hallå. Jag har byggt en bambufarm. Jag har byggt ett... I början av ett bambuhus. Jag vill bygga en dräningsstudio. Men jag vet inte hur jag ska göra det. Praktiskt så slutar det bara alla spela ett tag. Vilket är det som händer oftast. Och sen när en ny uppdatering kommer så börjar folk spela igen. Och när den nya uppdateringen kom nu för en vecka sedan. Eller en och en halv vecka sedan eller någonting. Så börjar jag spela igen. Och jag har spelat lite sedan dess. Och många andra har spelat också. Men jag har inte lagt ut en video på grund av att... Jag ville bygga upp min dräningsstudio i den videon. Och för att bygga upp den dräningsstudion var jag tvungen att ha bambublock. Och för att ha bambublock var jag tvungen att göra en bambufarm. Bara för att vi hade ingen bambufarm i Valyria. Och det är den jag faktiskt håller på med just nu. Och sen också det behöver jag göra de nya träden för att de såg fina ut. Så praktiskt taget det som ska ske nu är att bambufarmen ska bli klar. Och sen efter det så ska jag bygga upp min dräningsstudio. Sen kommer den videon ut. Selfie med båda skaparna av spelet.
Har du sneakat in en selfie med oss medan vi har spelat? Ah, kul. Vänta! Det här är Mr. Pancake. Inte det du som var med i det gröna laget, eller det cyan-laget. Här ser du ut att vara med i Kias lag. Har du bytt lag alltså? Ja. Lite sketch där, va? Bänkvärmare. Det var lite kreativt faktiskt. Det har kommit många sådär på senaste. Många är dubbletter av som det har varit. Den här har jag inte sett innan. Bänkvärmare. Ja, det var bra. Good job, good job. Mötte Stansa på Dreamhack och köpte merch. Let's go! Tack så mycket. Det ska vara roligt att utforska Kanto SMP. Skulle du kunna fråga Kanto om han kallade upp världarna till 90-ekomedelse? Så som du, Stansa, har gjort med Nuretta. Det var planer på att göra det. Jag vet inte vad som hände med det. Det kanske bara rann ut i sanden. Jag kan skriva till Kanto. Träffade dig på Dreamhack, by the way, köp merch. Du har den nya merchen! Den säljs inte ens än! Jag måste skicka ett sms till dem att de ska börja lansera den i vanliga shoppen. Men tack så mycket för att du köpte den här. Kan ni hjälpa mig med en grej? På Wikipedia står det att den svenska YouTubern Stamsa blev inspirerad av Minecraft via en engelsktalande YouTuber. Det är X Adventures in Minecraft. Men jag minns att i en video där Stamsa berättade att han tittade på den före detta svenska YouTubern Kalabahue. Och att han ville komma förbi honom i prenumeranter. Sedan skulle han lägga ner. Det har jag nog aldrig sagt. Jag skulle aldrig lägga ner efter jag hade kommit förbi Kalabahue prenumeranter. Och det var inte, jag tyckte det var kul att komma förbi Kalabahue. Och det var väl lite av ett internt mål. Men det var inte liksom, alltså jag började innan jag visste vem Kalabahue var, om man säger så. Och jag skulle definitivt inte lägga ner efter jag kommit förbi Kalabahue. Det får det att låta som att det var hela målet. Det var det inte. Men han tyckte det var så kul att han fortsatte. Skulle behöva se den videon igen om någon kan hjälpa mig att hitta den. Jag har ingen aning vilken video det är. Jag har sagt det många gånger, den storyn. Och det kan säkert vara flera videos den är i. Men det är inte riktigt rätt, jag kommer ihåg. Men det var nära. Betahästarna har snart 200 wins. Ja, och det finns någon som har klott betahästen i wins nu faktiskt i Partybots. Observin har tagit 200 wins först av alla. Jag tror han är uppe i typ så här 210 nu eller någonting. Så han har faktiskt klott betahästen. Det är ganska sjukt att betahästen inte är på topplane. Jag hade velat se någon försöka klå Observin i wins. Det hade varit något. Men det där var faktiskt allting för idag. Om ni har lust att testa göra ett intro till den här serien, så bara ladda ner den här lilla ljudsnippeten, musiken, grejen i beskrivningen. Och ta och gör ett Reddit Chaos intro till det och ladda upp på Reddit. Och så kommer vi ta och kolla det nästa vecka. Så tack så mycket till er som gör det. Tack så mycket till alla som kollar. Tack så mycket till alla members som är här. Och några av de här membersna har faktiskt för första gången kommit hit. Och det är de här: MogW11, Ossi, Mattias Roshagen, Axopet, Sasha Svensson, Observin. Nice, Observin. Det är han som klodde betahäst ifall ni redan glömt av det. Humlan och Semlan, Asaf Spike, Dreamnet 999, Musen som blivit generös stammis direkt, Star Wars pojken som varit här tidigare men blivit ultra generös stammis igen, Togla som också kommit tillbaka och blivit ultra generös stammis. Tack så himla mycket till er båda. Och sen har vi en master som har uppgraderat till generös stammis. Tack så himla mycket. Men det där var allting för idag, så tack så himla mycket för att ni har kollat. Glöm inte att göra allting. Köp merch, köp X-Gamer 10% off i beskrivningen. Köp Partybots, spela det. Klå Observin med 210 wins. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så bra, hej då.